Nej, jävel. Det kan ju vara samma också, men det är förmodligen så är det ju rätt många olika. Vad gör de på vintern då? Ja, men de kryper in i sitt lilla bo. Oj, den är stor. Oh. Oj. Jävlar. Antack. Fin. Tack, vad bra ställe du visar. Ja. Är det här kilot eller? Kanske. Jo, det ser ut att vara. Halv kilo i alla fall. Mer än större. 550 gram. Ja. Det känns så ungefär större ut. Ja. Dag 2. Dag 2. Men nu är vi ensamma. Jag tror vi börjar med den här idag. Tjena. Det är fint. Kolla. Jaha, gädda. Sådär då. Fel art, men... Det är då. Nu sitter nog fan en borre här, tror jag. Kan det vara? Åh jävlar, det drar på fint. Ja, det var en trevlig fisk. Jäklar. Det var ju lite bullig i alla fall. Det är som vanligt, lava perch. Jäkla bra på åren det här betet alltså. Ja, den var ju fin. Ja, ingen fisk som är värd att väga, men jävligt fina färger. Ska jag släppa tillbaka den här rackaren? Jag gör det här.
Så, hej då. Ja, det är faktiskt en del som undrar vad jag fiskar med för drag. Och det ska jag visa nu. Det är inte så jäkla svårt faktiskt. Jag köper mina jiggar från Westin. Och jag fiskar nästan bara med curltease och shadtease då. 9 cm. Anledningen till det, ja, fråga mig inte. Jag tycker de går bra i vattnet och har alltid funkat när jag är ute och fiskar så. Men ja, det är det. Det här är det enda jag har med mig när jag är ute och fiskar. Det är en låda med 4 boxar. Och så har jag mina 2 Westinspön. Så är det med det. Nu ska vi se om vi kan få upp lite mer abborre här. Ja, nu är jag och fiskar på ett grund här. Det går ju som en, ja, som en avlång topp här liksom. Och så brukar jag försöka ställa mig typ 20-30 meter ifrån toppen så man kan kasta på den. Och sen så att jiggen går längs med kanten liksom, utåt. Nu tror jag vi har en borre här igen. Den kan nog vara lite finare tror jag. Den är en gädda kanske. Jävlar vad han drar. Satan, det här är en fin abborre tror jag. Oh shit. Oh, oh. Jävlar. Den här är stor. Den här är stor. Oj, oj, oj. Riktigt fin. Jäklar. Ja, den här måste vi väga. Och mäta. Ja, precis 45. Ska väga den också och se vad den väger. Då ska vi släppa tillbaka den här godingen. 1180 vägde den. Och så 45 cm. Fan vad fint. Jag får glida vidare med elmotorn och kolla lite. För skojs skull.
Nej. Jaha, då har vi en gädda igen, eller? Ja, jag är tokig den här. Lugna mig. Jag kan... Där satt den. Jo, det var ingen stor jävel. Oj, jävlar. Svalt hela skit.